Nu är det helg igen och Bengt Sonnert, Sargo och Röja för The Gambling Cabin. Vi är tillbaka med lite spelidéer och min första spelidé för helgen hittar jag i Premier fucking League. Och 16.00, magisk tid för fotboll, möter Crystal Palace Leeds. Och här värderar jag Leeds till det klart bättre laget. Nu är det så att det är fortfarande publikfritt. Det kommer väl vara det ett bra tag till. Hemmaplansfördelen är mindre. Och jag anser att Leeds är ett klart bättre fotbollslag än Crystal Palace. Och nu får vi så högt av som 2,50. Så att jag tycker att det här ska kanske vara närmare 2,20-2,30 i alla fall i odds som är korrekt. Så att det här känns som ett riktigt fint spel. Klockan 16.00. Så det tar vi och alla som hakar på, ni får ett stort lycka till.